Hola, Flisabell som är, välkomna tillbaka till en ny vlogg. Kolla på mig, kolla hur jag ser ut. Alltså jag är så jävla done med livet. Vi håller på att fixa ordning för att vi ska gå och käka frukost. Och sen ska vi åka till de här klipporna som jag pratade om igår. Och hoppa från dem och jag vet inte, massa sånt. Jag har förstört min hals också, jag har gett om tiden. Och hörni, nu ska vi käka frukost. Och grejen är att nu har alla studenter sagt hej då till varandra. Det var så jävla emotional. De är så himla fina. Jag hoppas att man får träffa några av dem i Sverige någon gång. Men nu ska vi käka frukost. Vi har en ganska lång frukost nu i alla fall. Och sen ska vi åka och hoppa från de här klipporna. Så som vanligt, ägg, skinka, ja, men den vanliga frukosten. Michael too. Ja. Idag är det dock jävligt skönt att äta frukost och sagt, som att vi har mycket längre tid. Förut hade vi varit så stressat i oss frukosten. Men idag som att vi har sovmorgon så kan vi ta det lite lugna. Så, nu ska vi som vanligt gå bort dit där vi samlas innan vi ska åka någonstans. Innan vi drar till de här klipporna så ska vi faktiskt förbi den här skolan vi skulle åka till igår och hälsa på dem, för att Mikael ska som sagt filma lite där. Och sen ska vi dra vidare. Vi måste köpa någon lunch också, för lunch gick inte att köpa på Peter's Pool, tror jag det heter. Så, vi är framme i den här skolan nu. Här har du så här värsta hänghörna. Skitmysigt ju. It's so cozy. Så, nu har de fått sina skoluppgifter och ska göra en egen ö. Tycker jag låter skitroligt. Här är några klasser som har gjort det innan. Så vi sitter bara och kikar egentligen på vad de gör tills de är klara. Sen ska vi åka vidare till den här stranden. Så att vi ses när vi åker. Så nu, vi ska alldeles strax åka iväg från skolan till den här stranden. Men vi måste köpa med oss lunch, för det går tydligen inte att köpa vid Peter's Pool. Så att vi ska in här. Och hoppas att vi hittar några mackor eller något. Det är någonting jävligt fascinerande med butiker typ utomlands. Just för att de är så jävla random. Så, det fanns inte så jättemycket där inne. Så jag köpte en torr, tråkig liten macka. Och sen chips. Det är bara för att vi vet inte vad som liksom finns att handla på vägen. Om det ens finns någonting. Oh fuck, jag fastnade i stenjäveln. Jävlar. Så, nu är vi på bussen och nu ska vi äntligen dra till the beach. Nej, det är ingen beach, Peter's Pool. Jävlar, ska det badas, så jävla taggad. Så hörni, nu har vi stannat på något litet här hål i väggen för att köpa lite mat med oss. Så, nu är vi här. Det var en helvetes resa för att ta sig hit. Och jag kan säga så här, jag tänker inte hoppa från någon klippa, inte livsfarligt. Det är hur fint som helst. Vi har bara klart på Peter's Pool. Alltså det är på riktigt, det är så jävla fint. Oh my god, jag glider omkring mina flipflops. Vadå foppatofflor? Flipflops, så vi ska upp på den här helvetesresan igen. Och jag, fan också.
helt fel skor. Helvetesbacken är avklarad. Jag håller på att dö. Nu ska vi tillbaka till hotellet, fixa ordning som vanligt. Och sen ska vi på lite kvällsäventyr också med hela den här gruppen. Hörrni, Gustav har somnat så vi ska skrämma honom. Skräm honom på... Så hörni, vi är tillbaka på hotellet. Vi har hunnit fixa ordning oss. Och nu ska vi ner och käka som vanligt. Det man gör på semestern. Och sen ska vi möta upp de andra för att vi ska ut. Jag förstår som nattbad och sånt. Jag vet inte om jag ska bada för att jag har fått jätteont halsen idag. Men det blir så nattliga äventyrist. Jag vet inte. Det skulle vara jättetumblr i alla fall, men jag förstår som. Det var take a moment till hur jävla stökigt vårt rum är. Usch. Nej, vi plockar mat och jag hittar massa konstiga saker som jag ska testa. Allt är typ potatis och pasta, men ändå. Så hörni, nu är vi ute och promenerar. Vi tillsammans med The Group, som är här, ska alltså gå runt och se om vi kan bada någonstans, grilla, typ ha tumbler kväll, I guess. Så det blir så jävla mysigt. Alltså, kan vi take a moment till att det här är det värsta superstället för att festa på? En jävla pool. Alltså, infinity pool. Det brukar vara världens drag här på kvällarna. Men här vill ju jag vara. Kör! Alltså jag dör. Det är Gustav man skickar på saker. För alltid. Hur var det där? Kändes det bra? Det är bra. Fan är mina blöta också. Nej men stackarn. De torkar snart. De torkar när det är kallt. Jo då, det blåser. Bioboppa, bappa, någonting. Det är en massa shopping, restauranger. Gud, han står och studsar med konstiga... Men gud, den flög upp. Ja, det hade ett snöre på sig. Mikael ville shoppa. Jag är törstig. Jag vill köpa någon vattenflaska, kan man göra det? Vi är jättesnurriga. Vi skulle gå och grilla och bada. Ingen vågar bada för det var kolsvart i vattnet. Vad var det mer jag tänkte på? Jo, grillen. Vi gav upp det för vi hittade ingen jäkla grill. Vi gick förbi donken. Det vart en liten chokladmilkshake för att jag kände att jag behövde det. Och vatten, om jag inte berättat det redan. Nu ska vi till på klipper och sitta där och chilla i mörkret. Jättemysigt. Nu får jag panna i pannan. Va? En lapp i pannan. Jag ser den ut här det står. Vi ska köra och leka här mitt ute på berget. Jag vet inte vad vi håller på med. Ja, så jag ska lista ut vem jag är på den här appen. Ni kan se vad det står. Men vad är jag för att alla bara skrattar åt mig? Vad står det? Alla bara skrattar åt mig. Alla skrattar åt mig, men jag bara... Jag vill vara din. Jag bytte om för att jag var så jävla svettig. Nu ska vi dra över till Gustavs rum. En av studenterna som är här. Och Amanda, tror jag, Amanda skulle vara där också. Och så ska vi våldgästa dem och tvinga dem att spela kort med oss. Så det är planen, för att vi är så jävla uttråkade. Så häng med! Ja, det var rätt. Hello! Good hello. Vi är bara våldgästar. Hello! Men gud, vilket härligt rum ni har. Du skulle lägga den här. Jag ser ut som en tysk turist. Alltså, jag älskar. Tysk turist. Jaha, vilken ska vi störa nu? Lisa! Flippa. Varför är det jättebra? Oh my god, jävla ungar. Jävla ungar. Jag ska inte hålla i. Vi terroriserar folk. Åh jävla vilket rum ni har. I'm coming and filming you. Detta är ren. Hello. Oj, såg du dem? Ja, det var ren. Olla, äventyret är slut. De allihopa, de måste gå och lägga sig en viss tid. Så de har gått och lagt sig. Vi dödströtta, vi har hållit igång hela dagen. Imorgon blir det mer så här pool day. Och vi tror vi ska försöka bada i havet. Det tycker jag. Så att jag ska bara sminka av mig nu. Höjda ögonbryn. Och så ska vi gå och lägga oss. Och tack för att ni tittade på den här videon. Så ses vi imorgon igen. Glöm inte, jag älskar er. Bye.